Hej och hallå, hejsan igen. Nu är jag tillbaka med ytterligare en diet. Mukbang. Ja. Tappar jag orden bara för det. Idag så har jag isbergssallad, tomat och gurka. Och sen har jag faktiskt köttfärssås som jag har gjort med lök, köttfärs, domino och tomatsås och bönor i faktiskt, så att det ska bli en bra mat. Jag hoppas att ni ser här, så. Så där. Så att jag tänker hugga in. Jag tänkte jag skulle berätta den här historien för er, som jag har varit med om, som har hållit på över ett år, som inte har varit den roligaste delen av året överhuvudtaget. Det var så här att jag hade sparat pengar, och som att jag är ensamstående mamma så tar det ju tid för en att spara pengar. Men jag har i alla fall sparat pengar till att, för att jag ville köpa en bättre bil, eftersom att jag har barn med speciella behov som bor hemma, alla tre faktiskt. Och vad heter det, då är det lättare för mig att ta mig dit jag ska, kunna handla och behöva liksom kunna underlätta mycket för mig och komma till jobbet. Och då visade det sen när jag köpte den här bilen. Det började med att, för det är en person då, och jag har ett panoramatak på det här, på den här bilen. Och det tyckte jag var lite häftigt när jag köpte den. Men den var ju inga problem med från början, för där visste vi redan att den var trasig från början och att han skulle stå för kostnaden och få den bytt. Så det var inga problem. Men när jag väl fick hem den så visade det sig att det sak efter sak efter sak började hända med den här bilen. Först när jag skulle åka till jobbet en kväll och komma tillbaka. Ja, nej, jag ska inte ha den där, ta ni. Och det var mörkt ute, det var fortfarande vintertid. Så visade det sig att helljusen inte funkade. Och så såg jag också att tutan hängde utanför. Så jag fick ju lite panik där när jag skulle åka hem med mörkret, inte visste vad jag skulle göra. Så jag, vad heter det, hade ju halvljuset på och satt på dimljusen, och det får man ju absolut inte göra. Det vet jag också. Men det gjorde jag just då för att jag var ju tvungen att hitta ett sätt att försöka se och kunna ta mig hem. För jag har ju en bit ifrån mitt jobb och hem liksom. Jag jobbar ju ute på landet och ska ta mig in till stan. Det tar ungefär 20-25 minuter. Det beror helt på hur fort man kör och så. Ja, så att jag fick varje gång jag hade möte med någon så stängde jag av dimljusen och åkte sakta för att jag var rädd för att det var polisen. Men jag var ju tvungen att ta mig hem. Dagen efter så ringer jag till den här personen och säger det att det är något fel på bilen liksom. Alltså jag har inga helljus och dittan och dattan. Så han sa okej, kom med den så ska vi fixa den. Då sa ni har den här dagen på er för att jag behöver ha bilen till mitt jobb. Det är jag som fick ringa och jaga dem för att de skulle bli klara. De liksom ringer inte upp sina kunder och talar om hur läget det är när de vet hur situationen är. Så att jag fick ringa och jaga, och de sa att de skulle få bilen på kvällen. Men mycket om och men så fick jag den på kvällen, och då hade de fixat helljusen så att helljusen funkade. Men de hade, som jag inte märkte på en gång, de hade liksom
i säkerhet, vad heter det? Säkerhetsdosan heter det. Säkerhetslådan. Ja, säkerhetslådan. Hade de varit inne och gjort tester på sladdarna för att se om det var något fel på elen. Då visade det sig att de hade stuckit i den här testsladden i sladdarna och skalat dem. Det fick jag, det märkte jag senare när vi var inne och kollade i motorhuven. Och då visade det sig att jag hittade två fel. Ena felet var att de var skalade, eller tre blir det kanske. Bilen hade problem att starta och tredje grejen var att när jag köpte bilen så stod mätaren på alltså knappt 10 mil eller kilometer. Nästan 10 000 mil. Ja, nästan 10 000 mil. Alltså det var under, det var mellan 9 och 10 när jag köpte den. Men då la vi märke till att det stod på 26 helt plötsligt. Och då var jag förbannad och kände jag liksom, vad fan har de gjort med bilen? Så att jag hade varit, vad heter det? Jag måste kolla vad det heter faktiskt, för jag står alltid still i mitt huvud när jag ska uppge det. Nu ska vi se. Ah, just det, så heter det. Till slut så var jag så förbannad så att jag kände liksom att det var fel efter fel efter fel. De ville ha bilen och försöka och fixa grejerna. De ändrade inte någonting med sladdarna. Och gjorde ingenting åt det. Så fick jag tillbaka bilen igen. Och det kanske var då vi märkte med hastighetsmätaren, tror jag. Det var nog så, tror jag, att vi märkte då. Milmätaren. Och det sjuka var att min son skulle övningsköra just den dagen jag hade tankat full tank. Så dör helt plötsligt bilen. Vi stannade på ett ställe och sen, vad hette det, när vi skulle in i bilen och starta den, så startade inte bilen. Och då kände jag att nu är droppet råga, eller droppet... Ja, vad fan man nu säger, droppet råga, råget droppet, skitsamma, ni vet nog vad jag menar. Och jag kände att nu får det vara något åt, och då, vad hette det, kontaktade konsumentvägledare inom kommunen. Och förberätta hela den här historien för henne. Och hon tyckte absolut inte att det lät bra överhuvudtaget. Och jag hade sparat alla bevis, alla papper, alla bilder, allting. Från vad jag hade varit någonstans. Från vad jag hade gjort på bilen. Alla kvitton och allting. Så att jag bad, när de kom och hämtade bilen, att de skulle köra den till närmsta verkstad då, vill de göra. Och då tänkte jag, eftersom att min bil är person, vi har ju en personföretag här, så att jag bad, eller åkte till dem och lämnade bilen och förklarade historien till dem. Då hade det gått några dagar i alla fall, och då hade de kollat upp, och då hade bilen funkat när de hade gjort det. Det var då de också märkte till, eller jag hade sagt att det var skalat, och så ska det väl inte vara. Och det sa de att det inte var. Och så också att mätaren inte var som den skulle, för den hade helt plötsligt toppat ifrån ungefär 9,7 till 26. Och då frågade jag, men har jag åkt fram och tillbaka till Afrika eller vad? Alltså, jag menar liksom att jag hade åkt långt någonstans då, som... Alltså, jag fattar inte hur de lyckades. Jag försökte att få honom att betala tillbaka mina pengar och ta tillbaka. Jag gjorde ett ångesträtt och ville få tillbaka. Han vägrade. Han ställde sig på tvären i alla lägen. Spelar ingen roll vad man gjorde. Han ställde sig på tvären. Och vi har hållit på i 1,5 år, och då då visade det sig då att hon som hjälpte mig på Konsumentverket sa först att hon inte kunde hjälpa mig mer, så att vi fick lägga ner, och då visste jag inte vad jag skulle göra med bilen.
då tänkte jag att då kanske jag besiktar den och får vi se vad som händer, vad de säger där, att jag får försöka sälja bilen vidare. Men samtidigt så kan jag inte göra det. Jag har inte hjärta att sätta en annan människa på en bil som har de problemen. Och den där jävla människan ville till slut inte ens hjälpa mig heller, fast jag hade all rätt att få hjälp av honom. Men när Konsumentverket trädde in, då helt plötsligt så tyckte han att han kunde hjälpa till igen. Och han var ju tydligen enligt sina egna ögon till lags med allt. Fast även hon märkte att han är en lurebrejare. Och jag undrar, om jag ska vara ärlig, hur många människor denna människa har lurat på pengar. Jag har god lust, eller jag kommer till det sen kanske, men i alla fall, och sen så sa hon hade sagt mig att hon inte kunde hjälpa mig, så vi la ner, och sen ringer hon efter några veckor och säger att de har ändrat lagen på, vad heter det, ARN, så att vi skulle ta vidare det dit. Men det har gått 4-5 månader och jag har inte hört någonting därifrån överhuvudtaget. Och jag har tagit reda på hur mycket den här bilen är värd idag. Och den här bilen har gått ner i värde ganska mycket. Så att jag bestämde mig för att nej, jag skiter i det här. Det är liksom ingen som vill hjälpa mig. Det spelar ingen roll hur mycket jag kämpar. Så jag kommer aldrig få tillbaka de rättmätiga pengarna som jag har lagt på allting. Och det jag köpte bilen för. Så att jag bestämde mig för att besikta bilen. Och se hur utslaget blev där. Och det gjorde jag. Och med häpnad nog så är jag förvånansvärt chockad över att bilen har gått igenom besiktningen utan anmärkningar. Och ändå så är inte bilen fackmannamässigt fixad enligt person. Så att jag blir lite så här att nej, besiktningen gick igenom och jag tänkte, ah, har den gått igenom? Jag har ställ på den, jag kör den, den funkar än så länge. Men... Och sen kontaktade, vad heter det... Som jag sa då, den här tjejen mig. Och sa att Arn kunde liksom hjälpa... Att Arn har fått in en ny lag med att... Har man gjort såna här grejer så kan man stoppa dem och sälja... Liksom sina bilar och sånt på Blocket. Men jag har inte hört någonting, fortfarande inte, och det har gått hur många månader som helst. Och jag känner att värdet på bilen sjunker så pass mycket så att jag tänkte att besiktningen gick igenom och det går att starta bilen går att köra. Så att jag tänkte att jag kommer behålla den och köra den tills den dör, tänker jag göra. Jag har inte fått använda den här bilen på 1,5 år och nu helt plötsligt så ska jag få göra det. Och jag har kört den ett par gånger och det är än så länge är det bra. Men det är tack vare att jag har innan gått till en verkstad, även om jag inte har besiktat den och så, då sagt felen som jag vet och jag har fått hjälp med att ordna det. Perså bytte ju ut den här säkringslådan till en helt ny för att de trodde att det var det som var problemet. Och bara den gick på 6,3 eller vad det var. Och sen, men jag har lagt ut mycket mer pengar på det än så. För jag har fått gå till verkstaden som sagt i efterhand och fixa och dona med saker för att jag ska hoppas på att bilen ska funka. För att den här bilen kostade 50 000 för mig och det var fan inte lätt som ensamstående mamma att få ihop de pengarna. Och det känns som att de har dragit ut på tiden och att bilen är inte värd mycket pengar nu liksom, så vad ska jag göra? Jag kan inte bara skrota den heller liksom och kasta 50 000 i sjön. Men däremot så har jag i tankarna om jag ska gå till tidningen och prata med dem om den här situationen och lägga ut det liksom och sådana grejer då, även om jag, den funkar just nu, men som sagt lagt mycket pengar. Vad tycker ni? Tycker ni att jag ska göra, gå till tidningen och prata med dem, eller vad tycker ni att jag ska göra för att försöka
stoppa den här människan som försöker gotta sig på andra människors pengar. Som till exempel, det kan vara äldre kvinnor som inte har råd och försöker köpa en bil för att klara sig. Familj, även om man är två, kan bli lurad. Jag som står ensamstående med barn liksom försöker att tjäna ihop pengar för att jag ska kunna ha någonting för mina barn, eftersom att jag sitter i den situation som jag gör. Vad tycker ni? Skriv i kommentarsfältet vad ni tycker om att jag ska göra med den här situationen. För jag själv tycker det är för jävligt och jag har blivit så arg så många gånger så jag inte vet vad jag ska ta i vägen. För att jag skulle aldrig personligen själv kunna lura en människa på pengar eller göra pissaffär med någon för att tjäna pengar. Det skulle jag aldrig någonsin göra. Då skulle jag hellre skänka grejerna och tala om att det är något fel. Och så om ni vill göra någonting åt det så ger det upp till er. Men jag skulle aldrig lura någon på pengar på något sätt. Jag förstår inte hur människan kan sova om nätterna heller. Ja. Men som jag sa, hjälp mig och säg vad ni tycker. Vad tycker ni ska jag göra? Gå till tidningen ändå i efterhand och prata med dem och berätta min historia. Så kommentera i kommentarsfältet nedan och säg vad ni tycker. Ja. Gud, vilket stort mat. Ja, det här var förresten gott. Jag sitter och babblar om bilen, men det här var också gott. Jag pratar med honom, vad äter du? Inte ofta det händer. Kan jag få låna din matkniv? Tack. Nej, nu har jag slängt i mig, bara få i mig. Sådär. Jag orkar inte göra mer faktiskt. Men som sagt, snälla hjälp mig. Säg vad ni tycker. Skriv i kommentarsfältet. Jag skulle vara jättetacksamma för era råd. Och nu är jag mätt. Och nu kommer inte jag äta något mer. Men vi se snart i en ny video som kommer snart. Jag hoppas att ni vill hjälpa mig och jag älskar er. Ha det så bra. Vi ses i nästa video. Hej då!